Och äntligen så har det blivit dags för Leifs årliga julboktips, där vi kommer att inleda med den stora boksnackisen Klubben av Matilda Gustafsson. Men innan Leif ger sin recension så ska vi påminna oss om huvudpersonen i boken, kulturprofilen vars sexuella trakasserier och övergrepp fick hela Svenska Akademin att gunga. Hallå, vad säger du inför förhandlingarna? Har du någon kommentar? Det var i november 2017 som en bomb släpptes i den svenska kulturvärlden när Dagens Nyheter publicerade vittnesmål från 18 kvinnor. Kvinnorna vittnade om hur en man som först gick under namnet Kulturprofilen hade begått en rad sexuella övergrepp mot dem. Den så kallade Kulturprofilen visade sig vara Jean-Claude Arnault. Och han hade sedan många år både personliga och ekonomiska band till Svenska Akademin. Hej Katarina, Perret, jag från TV4. Hur ser du på anklagelserna mot din man? Övergreppen hade begåtts både i hans klubbforum i Vasastan i Stockholm och i Akademins lägenhet i Paris. 8 kvinnor polisanmälde mannen och anmälningarna rörde våldtäkt, ofredanden och förtal. Jean-Claude Arnault åtalades för 2 fall av våldtäkt och han häktades i väntan på dom. Akademiledamoten Katarina Frostenson var kallad som karaktärsvittne av sin makes försvarsadvokat. Hon skulle för hovrätten beskriva att hennes man inte alls är personlighetstypen som begår en våldtäkt. Hon hördes inte under ed och har därmed inga krav på att tala sanning. Från flera håll kom skärmar med bilder av den svenska kulturministerns ansikte och hennes ord, äcklet är gränslöst. I Frostensons bok blir allt en ond sammansvärjning av Dagens Nyheter och en grupp kvinnor som var ute efter egen vinning och berömmelse. Hon har fantasier och hon tänker sig och tror att det förhåller sig på ett visst sätt. Hur det förhåller sig har ju vi redovisat i den här artikeln, och det är att det är 18 kvinnor som berättar om de sexuella trakasserier och övergrepp som kulturprofilen Jean-Claude Arnault har utsatt dem för. Meningen var att även jag skulle tas ner i dyn. Jean-Claude Arnault fälldes för en våldtäkt och dömdes till 2 års fängelse i Stockholms tingsrätt. Han överklagade till hovrätten. Har du någon kommentar? Men de skärpte istället straffet. Hovrätten dömer för ytterligare en våldtäkt och skärper straffet till 2 år och 6 månaders fängelse. Journalisten Matilda Gustafsson på Dagens Nyheter fick Stora journalistpriset för sitt avslöjande. Och nu har hon alltså kommit ut med den här boken där ju berättelsen fördjupas utöver det rent offentligt rättsliga, så att säga. Ja, jo, det där är ju ingen traditionell deckare på något vis. Va? Men den handlar ju om en ganska omfattande korruptionshärva med klara brottsliga inslag. Och det gäller ju inte bara den här Jean-Claudes sexuella begivenheter, utan det gäller ju även ekonomiska oegentligheter som man har ägnat sig åt i sällskap med hustrun inom ramen för den här kulturklubbens verksamhet. Är det rent kriminella handlingar? Jag vill nog påstå att det är, och med dem är det ju så att de har man lämnat därhän. Det är 2 typer av brott. Dels tycks det ha förevarit ett antal stölder från folk som har ställt ut konst där. Där makarna då har behållit pengarna själva. Det här är inte prövat i rätten? Nej, det är aldrig prövat. Mm. Dels är det ju den skatterättsliga biten. Där det är ju faktiskt det så att det kanske hade funnits anledning att titta närmare på. Det har man ju inte gjort. Man är väl glad över att ha städat undan det här från bordet. Utan det summerar till att han döms för de här 2 våldtäkterna, och det vill jag ju säga tycker jag nog är ett både befogat och väl genomfört åtal. Är det en väl genomförd bok? Ja, det är en utomordentlig bok. Om det är spänning man vill ha, så kan man med fördel läsa. Dessutom är den ju välskriven. Sånt här då, det kommer ut ungefär 200 per år. Och med 9 av 10 av dem är det så att det frestar på ditt förstånd, va?
Det är häpnadsväckande. Och det är inte jag som har sagt det ensam, utan det är ganska många som säger att, genremässigt så är kvaliteten låg. Men det finns undantag. Ja, här har vi en som har kommit i pocket nu. Ja, jag har ju läst alldeles för många av dem där, så att mitt blodtryck så här år sig högt. Men den här har jag redan rekommenderat en gång. Den kom ut då i bunden version tidigt i våras. Den heter 8 månader utav Magnus Montelius. Det är en politisk thriller med... det är bra driv i den. Det är en utmärkt bok. Nu finns den i pocket, vilket ju alltid är en fördel, va? Mm. Prismässigt. Och sen har vi då... Jag måste bara säga, det verkar, om man läser deckare så verkar det pågå mycket mystiska saker i Rosenbad. Alltså det. Ja, men det är en tacksam miljö. Jag jobbade där, jag märkte aldrig det. Ja, du gjorde inte det. Nej, den mest mystiska i det huset vid den tiden var väl jag. Men och jag höll inte på med brott. En del andra konstigheter kanske. Det här är ju en storsäljare, framförallt ja, det är den 1793 som du tänker på. Och den har jag rekommenderat tidigare. Nu kommer en uppföljare om Sverige under den här riksförvaltaren Reuterholms tid 1794. Och det Niklas Natt och Dag heter författaren. Det är också mycket välskriven och bra bok. En mycket mörk tidsskildring från slutet av 1700-talet. Ja, skulle du vilja leva på 1700-talet eller åtminstone besöka en dag eller två? Nej, jag står gärna det. Det verkar inte ha varit någon trevlig tid. Nej. Och så. Men sen har jag då... Det här handlar om en finansskandal i USA. Och det är ju i grunden en dokumentär. En läkemedelsföretag som vinner stor framgång på börsen. Men där det visar sig att det man då ska saluföra, det funkar inte. Och det är bra driv i den boken. Det här är ju en amerikansk storsäljare, Michael Connelly. Nu sträcker jag mig. Han har sålt en ohygglig massa böcker och skrivit ett 30-tal sådana där. Det där är långt ifrån någon av hans bästa. Men anledningen till att jag ändå tog med den är att den är sån där... Om man nu vill ha en sån där riktig brottsroman, va, påhittad, då kan man med fördel läsa den här. För att han krånglar inte till det så förbannat som hans svenska genrekollegor gör. Va. Mm. Jag vill ha en historia som jag kan ta till mig. Jag vill ha ett korrekt skildrat polisarbete. Och så är jag ganska noga med det rent hantverksmässiga. Man ska ha en bra historia, man ska göra så gott man kan när man berättar den, och man ska ha en icke ringa litterär förmåga. När man kokar ner det till det så blir det ytterst för få deckarförfattare då som klarar det där. Den jag främst kommer att tänka på är kanske min dotter. Det är ändå rimligt att man idkar en del nepotism. Nej då, hon är faktiskt är ganska objektivt. Fenomenal på att skriva. Jag längtar ju också efter en till från dig. Ja, nu ska vi inte... Då är det ju inte nepotism, utan då är det närmast någon form av litterär självbepläckelse. Och det ska vi nog försöka undvika. Ja, tack för tipsen, Leif. Ja, nu vet jag vad jag ska ta med mig. Lite dålig höst faktiskt. Våren var bättre. Ja.